numbero uno in Åre. Känns väldigt bra första åket. Gör det va? Nej, gör det inte. Jävligt jobbigt det. I do. Just for riktigt. For riktigt. Fy fan. Hur då? Och vänner. Lite varstans bort i bygda. Vad gör du då? Jag satt i Åre. Och det ska bli jävla gött där. Radera den där filmen. Tjena! Tjena det till mig. Har ni varit i fyra här? What a great day to be alive. Yeah, bro. Jag hade Erik dricker öl. Jag vill också ha en öl. Jag vill bara hälsa skål. Hoppas alla mår bra. Hej massa. Bra karving. Bra snö. Bra umgänge. Bra vär. Okej, det blir mycket bättre. Tjena du. Det sitter jag. Och
och äter smörgås. Ah! Bräda va? Den gick sönder.